På Öland fiskar mycket gädda. Det är bara gädda egentligen. Lite abborre någon gång när vet inte kan och sådär. Men gädda är det mest. Jävligt bra på Öland. Men det rasslar för att skapa ett ännu mer högre irritationsmoment. Ja, just det. Så det gäller att göra fisken förbannad? Alltså. Ja. Det är en bakåtvänd liksom. Ja, precis. Den blir den simmar baklänges. Så du krokar i tafsen. Ja, exakt. Jag har dratt en gädda på 7,5 tror jag. Gädda. Abborren är nog 1,8 kilo faktiskt. Abborren är riktigt fet. Nej, jag är en gäddfiskare alltså. Det är jag fan. Det blir lugnt på ett sätt liksom. Du sitter där i ditt spö och i din lilla båt och bara är dig själv liksom. Det är soft, det är chill. Alltså det är en väldigt skön känsla alltså. Bara åka ut och du är bara du mot världen känns det. Det är skönt. Alltså var finns gäddan? Alltså de ligger ju ganska på botten liksom. Det är inte så att du ser dem simma upp på ytan liksom. Okej. Okay. Jag tror det är bättre att gå ner upp i alla fall. Men ligger den nere vid Kalmar FF eller uppe vid Malmö FF? Var ligger den ungefär? Jönköping södra ja, eller? Ja, ungefär Jönköping så att säga. Efter en frostig vinter i engelska Bristol lånade Engvall ut till Djurgården. 5 mål på 7 matcher har det blivit hittills. Ett facit som ligger i linje med 21-åringens personliga målsättning i återkomsten till Allsvenskan. Alltså jag hade ju krav på liksom att på mig själv att jag ska göra det bra och sen med truppen som Djurgården hade när jag skrev på här var ju också liksom klass. Så jag kände att det kan bli bra. Så jag tycker att vi och jag har levt upp till kravbilden i alla fall nu till en början. Vad är du bättre på idag jämfört med när du lämnade för snart ett år sedan? Jag tror jag är lite mer mogen i spel tror jag. Kanske håller i bollen rätt lägen, värdera lite bättre avgörande lägen och så vidare. Jag tror att framförallt det. Spinnare gillar jag alltså. Men du ger upp på det första draget nu eller? Ja, ja. Han har fått 20 kast sen. Okej. Okay. Det är mer chans kan man inte få liksom. Förra sommaren lämnade Engvall Blåvitt efter 4 säsonger i klubben. En skilsmässa med fadd eftersmak då Engvall kände sig orättvist behandlad av Göteborgs sportchef Mats Gren. Ett missnöje han varit öppen med i media tidigare. Men nu vill Engvall vända blad och gå vidare och framförallt besegra sin gamla arbetsgivare. Det är klart jag vill. Det är ju dels för kompisarnas skull också. Det är lite roligt, prestige och sådär. Så sen är det ju som man är fotbollsspelare, man får professionell liksom. Så de kommer vara professionella mot mig, jag mot dem. Så jag kommer gasa dem också. Då bryr vi oss kanske inte om den där icke-kompisen som du inte möter, eller? Nej, det lämnar vi. Han sa att vi skulle provocera gäddan, Gustav. Det gör ni. Ja, jag tog det drag som lät och gick baklänges. Så jag kände att jag har försökt provocera fisken så mycket det går. Alltså. Men är du en provokativ typ överlag? Nej, det tror jag inte. Kommer nu sista. Nu är allt eller inget alltså. Nu är det som när Isaksson följer med upp på en hörna i 95. Ja. Det är allt eller inget. Knoppar ni in den frågan? Nej, det gör han inte. Tror du inte? Nej, inte nu heller. Jag tror fan han håller på att springa upp nu.